Jag skulle vilja visa er vart diafragman sitter någonstans, och därför tar jag hjälp av den här anatomiska dockan bredvid mig. För att vi ska se bättre så plockar jag bort några stora och viktiga organ. Vi tar bort lungorna. Vi tar bort hjärtat. Det här stora bruna, det är levern. Nu blir det enklare att se. Den här tunna, vita linjen som går här, det är diafragman. Den är alltså inte tjockare än en handduk, ett par millimeter. Och trots att den är så tunn så är den oerhört potent. Det är ju vår andningsmuskel, men det är också en skiljevägg. Därför att på ovansidan, där ska vi ha hjärtat som vi plockade bort då, lungorna, luftstrupe, matstrupe. Sen kommer diafragman och under ska magsäcken då och tarmar och andra inre organ, levern som vi plockar bort bland annat. Hade vi inte diafragman så skulle vi inte kunna andas. Dessutom så är den en skiljevägg kan man säga. Därför att om vi inte hade den och ställde oss på händer, då skulle ju tarmarna åka upp och lägga sig vid hjärtat. Och så kan vi inte ha det. Den här diafragman, den har ett hål i sig. Ser ni? Det här orangea ovanför, det är matstrupen. Matstrupen går ju som ett stuprör ifrån svalget ner genom diafragman och kommer ut på andra sidan för att där möta upp magsäcken. I magsäcken har vi magsyra. Magsyran är till för att smälta maten, få den till rätt konsistens, men också döda den virus och bakterier som gör att vi håller oss friska. Utan magsyra så är det lättare att få andra följdsjukdomar och infektioner och så vidare. När man har ett diafragmabråck, då är det övre delen av magsäcken, diafragman precis här vid hålet och det här matstrupens nedre del som är problemområdet. Där har muskulaturen blivit försvagad.